Hej och välkomna igen. Eller hej och välkomna. Hej och välkommen till mig igen. Får jag säga. Se här hur det går nu. Fick med en liten lir i alla fall, så vi köttar på, tycker jag. Är det någon som är vaken eller tillgänglig i alla fall? Jag ska bara vänta in mitt kaffe här, så kör vi vidare sen helt enkelt. Hyfsat vaken Fredrik Lindberg, hallå! Jo tack, jag har fixat det och jag tog med en liten tupplup på 10 minuter här uppe också, så det går. Det går. Det är med bara att det är... Det blev lite jobbigt. Jag skulle sova lite mer under dagen än vad jag gjorde. Men Michelle var iväg och jag tog hand om Olivia och ja. Life happened. Hallå Moonclouds. Välkommen till streamen. Kaffe. Så, kaffet fixat och jag är redo att ta mig an Lieutenant Surge blir det väl, och hans elektriska Pokémon. Han har velat testa. The big Psyduck. Alright then Moonclouds, tack för att du kom in för att säga hej. Så så gott, så ses vi imorgon. Ready? Ja. Nej. What a shame. Snart ska vi väl kunna fånga den här lilla rabauten. Så. Excellent throw. Har du varit med sen start, sa det? Vi bara tittade in nu. EXP points. Ganska nice med Mew redan här från start ju. Mew har också. Det är väl lite annat. Aha, I'll battle you like a gentleman. All right. Great. Jag hoppade in precis när jag kom tillbaka, så jag var tvungen att springa iväg och ta mig en liten tufflur här innan, så jag orkar göra någonting mer än typ sitta här och bara dö i stream. Men det här är verkligen en ordentlig remake av, ja, av Pokémon Yellow egentligen. Men det är, man känner igen sig och typ grafiken är som man minns på den tiden, fast den ändå bara var slitt. Det är rätt trevligt. Bilderna här är ju verkligen att du liksom, så fort du fångar Pokémon, det är då du får dina sån här experience. Ah, super annoying and frustrating. Så fick man 1900 Pokécoins. Sweet. Så det är egentligen grindet från Pokémon Go har de verkligen fått in en, sen så får man spela spelet som vanligt med alla levlarna och allt annat som alltid annars har funnits. Roligt. Gott och... Inga shinies, då skiter vi i dem. I've never seen you around, are you good? Ah, vi glömmer de här dubbeltränarna där uppe i mitten också. De här pojken och flickan missade vi. You're challenged by Sailor Elijah. And on Tentacool. Go, go, Pikachu. Är det nytt spel för Fallout 76, eller är det en... Jag tror jag sett på sociala medier lite här och var, men jag vet inte om det var nytt eller om det var gammalt eller vad det är för något. Jag hade någon rabatt eller något. Det är säkert nytt, var jag som är för gammal för sånt som inte tittar på det kanske. Eller för ung. Tänk på att jag sitter med Pokémon istället. Men vi grindade på, jag kände att den där lilla tuppliden var i alla fall någonting som jag behövde, som var välbehövligt. Vi springer upp, alltså gud, så mycket Pokémon överallt. Who's there? Quit listening on us. Challenged by Camper Ricky. Oh, han har en Sandshrew. Kombinationen här som jag valt med min Pikachu, att jag har en fighting type move, är klockren för just alla de här rock type och ground type som Pokémon möter. Nej, vi sitter fortfarande på 1035. Jag är extremt glad över att vi har kommit över 1000 kronor i donation. Det är sjukt. Jag har lirat totalt i 6 timmar och 34 minuter och är på väg mot, ja, tredje staden helt enkelt, och Lieutenant Surge. Så... Det går bra, det går sakta men säkert framåt. Jag känner att det är... Jag har även haft då 10 minuter hade jag paus först för att se så jag går till Althea vid 9-tiden. Och sen så nu så tog jag en paus på en kvart för att jag skulle hinna sova ut 10 minuter istället. Så det är totalt 25 minuters paus och 6 timmar, 35 minuter spelade. Det är rätt... Det går på, det köttar på. Vi får se hur långt jag kommer här innan jag kanske coolar helt och hållet, men det känns ändå som att så länge jag håller mina sådana små pauser så ska jag nog lösa sig här. In-game-tiden tror jag är uppe på 6 timmar nu. Det går bra. I just can't win. No, you cannot. Switch and FC, det finns ju, excuse me, this is a private conversation. Det finns möjlighet att spela det i handheld mode, men jag vet inte riktigt, men det skulle finnas en hel del begränsningar på det. Vi får se egentligen vad det är för någonting. en möjlighet att spela lite handling. Någon female ibland. Peten har nog ingenting att säga till om. Han skulle nog inte vilja att jag gör det här egentligen. Men just nu så är det kaffe och vatten som gäller. Så det är so far det enda som jag har. Jag tänkte först att jag skulle bunkra upp med lite energidryck, men jag har bunkrat upp med lite mat och energi på det sättet istället. Så jag har det till imorgon. Samt nu under natten. De här små pauserna. För jag vet om att jag inte kommer sitta eller stå med tanke på att jag inte har någon typ ordentlig stol. Så det är typ stå upp och spela, och när det väl finns möjlighet till det så är det en paus på typ 10 minuter, en kvart, var tredje timme. Bara för att hålla huvudet vid liv. Gå upp klockan 6 i morse då när dottern, när Althea vaknade upp och sa att det var dags att gå upp så att hon ville spela spel. Så det är tufft. Jag ska se very, jag vet inte vad det är, svag. Jag tror att det är poisons. Jag har aldrig där. Very svaghet. Vi kan ta goda på det sättet. Om den nu skulle vara poison. För det är dark också som sagar mot. Poison sting. Super effektiv. Okej. Poison. Eller fairy i alla fall slag poison. Och en 6. Fan. Lyckas tyckte det var dags vid 0410. 0410, ja, nej, det var idag när jag faktiskt i vanliga fall jag brukar gå upp klockan 3 i vanliga fall, så jag passade på att se ut inför idag. Men sen som att det var funkade så bra då när jag inte sov någonting hela dagen och bara tiden försvann. När den andra videon redigeras och allt annat fyller in för dagens dag. Det fick vara. Just det, det var Bide. Ja. Då kör vi Ivysaur. Men somnade inte, fick han inte somna om, eller det var upp och hoppa vid 0410 för din del. Hallå Emil Gamer, välkommen till streamen igen, eller du är på väg härifrån. Så, I hate losing. Jo, den där Wigglytuffen var ju rätt så att han förlorade. Vi använder oss av en revive system. Rino. Att jag behöver verkligen samma på. Ingen. Ja, det är inte lätt. Vi om någon bör gå upp. Nej. Om du känner för det. Helt och hållet upp. Så. You found paralyze. Det är alltid bra att ha. Har vi, just det, dubbel. Okej. Doll. Då är det inte man skulle kunna gå igenom. När du tar ner heliumet innan det. Ja, det bör jag väl. Nej, jag kommer inte komma åt den förrän jag har varit på S.S. Anne, är det va? Om man får cut samtidigt. Jag får se hur det blir nu, för jag vet inte riktigt hur allting ser ut. Men kanske. Kanske, vadå då? Är det dags att sova sen efter klockan 1 för din del? growth. Attack or special attack. Så ja. Sanera. This stinks. I couldn't beat your challenge. Jag undrar. Och another. Me? Well, okay, I'll play. Hur långt har du kommit, Emil? Är du vidare här eller? Visst var du längre än så här? Hon har kör med Andrew. Så somnar runt ett till eller efter. Alright then. Fire. Fire. We should fight it. Fire. Vi ses imorgon, sheriffen. Tack så jättemycket för att du tittade in i alla fall och hängde med en stund. Jag vill se här hur pass bra det går för mig en del. Och, men en sak är säker, att vi ses imorgon bitti i alla fall. Om du vaknar upp då. Hur pass sent du vaknar upp. Ivysaur upp till level 20 och Nicker Isabel. Things just didn't work out och 300 på coin. Och 2 great balls. Massa bollar och massa coins. Då springer vi vidare mot Vermilion City. Okej. Okay. Det var bara en lyckog. This is my land, all of it. I own everything in this square area here. I'm having my Pokemon use bulldoze to prepare the site so I can build something here. Good. Och Magikarp. En av dem som håller på att bygga till honom. I get so sweaty after doing sports that I end up feeling all grimy. Speaking of which, you know Grimer, it's born from ocean's sludge. Not sweat, I guess. I just caught a Squirtle that was always getting its cheek. I think it needs a good training to sit it straight. Hey, that's for Squirtle! Wow, you've caught 67 Pokemon. You must be a great trainer. I have a favor to ask you. Would you take care of this troublesome Squirtle? Oh yes, please. Okay, please take good care of Squirtle. And I got Squirtle. Perfekt, då vet jag att det är dags att byta ut min kära lilla Bulbasaur, Ivysaur mot Squirtle. Och vi får en tiny turtle Pokémon. Shoots water at prey while in the water. Withdraws into its shell when in danger. Så då gör vi helt enkelt så in i bagen och sen så går Pokémon-boxen. Så är det dags att gå fram en Squirtle teamet. Add to party och vi har level 6 Squirtle. Om jag hänger på sakta. Did you see it? The S.S. Anne is on the harbor right now. Här ska vi få. Good rod. If you're new to training Pokemon, you should give my place a little bit. It's an empty house, but I rented it so people can use it as a place to gather and share tips. You know, you have a better chance of catching a Pokemon with a Great Ball than with a Pokeball. Even then, it's not a guaranteed catch, of course. begun turn. Aim for the center when the ring is small. I heard that trick when throwing Pokeballs. When the ring's color is green, it means that Pokeballs catch, right? And when it's yellow, it's a bit harder. But when it's red, it becomes super hard. I fed a Nana Berry to a wild Pokemon, and it seemed to calm the Pokemon down. It stopped jumping around, so I was able to just aim with my Pokeball. Jag kommer nog att vänta med att fånga legendariesarna. Visst, jag har allihopa i Pokémon Go, men jag vill nog göra lite resets och förhoppningsvis på shiny legendaries. Resets är tyvärr så att jag måste stänga av spelet och starta upp det igen hela tiden, så det finns ingen soft reset. Hello there, son. How would you like to trade your Geodude for my Geodude? Är det en Alolan Geodude som har... Jajamän, jag byter ut. Vi tar den. Kan vi kolla summary på den? Tails. Summary. More detail. So, offer us traded Pokemon. Gör vi ännu ett byte i Pokémon Go, och det blir ju fortfarande Pokémon eller Pokémon Let's Go, så det är ju Pokémon Let's Go in-game trades. Geos over Geodude. Grym. Haha, surprised, aren't you? My Geodude is from Alola. If you bring me Cantonian Geodude, I'll be happy to trade with you anytime. Jaha. Cool, so man kan bara byta något som helst. Even if Pokémon are the same level, that doesn't mean one is always as strong as one another. But the weak Pokémon can get stronger the more candies you give them. Or so I hear. Trade också. Volvades dock inte till bollen. It's true that higher level Pokemon are stronger, but all Pokemon have weaknesses too based on their types. Basically, you're gonna have a hard time finding one all-powerful Pokemon. When my Pokemon was poisoned the other day, it healed its own poisoning, so I wouldn't worry. Must love me lots, don't you think? Det ser som I sand och Mew. Ultrason. Jag healar upp den. Skedar också med hand med inälvor på. Och då evolvades din Geodude Graveler efter bytet. Nej. Så, ut. Pratat med där och där har vi. Som vi också har pratat med. Detta Pokémon Fan Club and Magikarp. Some Pokémon don't just want to walk with. Some would rather give their trainer a ride. I bet it would be pretty great to take a ride with a Pokémon that could swim across the water or fly through the air. Yo, champ in the making. Beyond this point is the Vermilion City gym. But you need to chop down the tree first. You don't know how to chop a tree. Well, as I recall, the captain of S.S. Anne was an expert at chopping trees. fina, fina. Ska snart sova, men det ska inte jag. Du får jättegärna hojta till sen innan du pyser iväg, så jag får tacka dig för den här tiden. Så ses vi förhoppningsvis imorgon. Jag känner mig lite piggare just nu jämfört med vad jag gjorde för typ, ja, då när jag gick upp. Would you look at my Pikachu's adorable tail? I'm the chairman of the Pokemon fan club. I raise more than 100 Pokemon. I'm very fussy when it comes to Pokemon. I surely am. So, did you come visit to hear about my Pokemon? Yes. Oh, you see, my favorite Rapidash is the cutest. It's so cute and lovely and smart. It's almost too much to. Plus, it's really amazing when you stop to look at it. Don't you think so? Oh yes, it looks are so stunning, and its heart is so kind. You can't help but love it. And when you hug it tight when it's sleeping, it's so warm and cuddly. Plus, it looks spectacular, of course. Oh, and it's simply ravishing when... Oops, oh, look at the time. I kept you too long. Thanks for hearing me out, I want you to have this. You got a picture set from the chairman. It's a costume set that you can use to dress up your partner Pokemon. You can change via the bag option. Main menu. Cool. Our chairman is very outspoken when it comes to his opinions about Pokemon. Seal. That hallway. I just adore my seal. It's so lovable. It squeals Q when I hug it. All right then. Ska vi se. Which Pokemon do you prefer? The puppy Pokemon Growlithe or a scratch cat Pokemon Meowth? The Growlithe. Ah, you didn't have to answer. I knew the answer. Sorry, it was a stupid question. If you catch 5 of the Pokemon of the puppy Pokemon, a Growlithe, I'll give you a great Pokemon. Can ride on its back. Huh. Good. Farfetch'd. I'm particularly fond of bird poke. Me and my partner ducks here are going to go catch a sparrow soon. Farfetch'd. Så de vill att du ska kunna fler eldpokemon eller fler Growliths. I'm getting my Pidgeot to fly a letter to Saffron City in the north. Och där, gee, I wish I could take a trip aboard the S.S. Anne someday. I could make new friends all over the world. This thing here isn't for resting your feet on, you know. For typing up your boat. Like Finland. He is taking in the scent of the flowers. Ja. Så jätteexalterande om man ord. Se här, åt vilket håll rör vi oss åt? Don't you like Route 11? The double ones is in its name are so cool. And guess what? I'm the coach trainer of Route 11. I think you can take me on battle. I won't hold back, yeah. Trainer will. He sends out Arata. So then double kick. Coach trainers. All epic. branch. Boom. Oh, genuine crunch. Rattata. Nej, det är lugnt Emil, jag tar det sen. Jag vill bara springa runt och rensa så som jag brukar göra. Innan jag går på S.S. Anne. You're strong, you got me in a good mood, so take these. 5 Pikachu candies. If you use Pikachu candy, Pikachu will get much stronger. If you want to get candy for specific Pokemon, try catching their species over and over, or send them to the professor. Alright then, Tina Finis, tack så jättemycket för att du tittade in. Så ses vi kanske imorgon. Mew found something in plants, and golden raspberry from Mew. Vad bra. Drowzee, let's go, but don't cheat. Drowzee, var det där? Ja, jag måste gå ut och se. Det ser ut som att det var en rosa. Nej, jag kan inte gå ut härifrån, det är en strid. Alright, ja, men var du uppe en stund till. Jag är här. Gå ut här snabbt. Den är poison. God in himmel. Så. Nidorino ser ut som en liten grej nere i hörnet. Det där. Hallå PC Gaming, eller vad heter det? Minns jag inte. Hallå PGS, hej hej. Var har du varit? Varit mycket spelande. Chansey! Det går bara bra. Jag köttar på och stöter nyss på min första vilda Chansey. Så vi gör som så. Vi använder oss av en raspberry och även att använda av lite vettigare bollar. Så the great balls. Eller. Vi testar oss att fånga en Chansey. Eller oh my god, Chansey, den bara dök upp. En stor Chansey också, det är ingen liten. Testar vi en aspect igen. Jag vet min kompis pratar datordelar eller han ska köpa spel alltså. Klart det går bra. Där fick vi den, Chansey. 513 experience. Jag har ingen aning om de är rare eller inte, men jag vet som sagt inte vad som är rare i de här spelen, men det, vi får se det får gå med tiden. Det, oh, Squirtle utvecklas grymt. Ska vi få en Wartortle. Det har gått bra, men jag blev lite smått sliten nu senast, så jag tror att det blir typ sådana 3 timmars sessioner och sen så får jag ta en liten paus på typ 10 minuter för att jag orkar 4 timmar. Det har gått bra, tycker jag. When tapped on its head, this Pokemon will pull it in, but its tail will still stick out a little bit. There are chances data will be added to the Pokédex, a gentle and kind-hearted Pokémon that shares its nutritious eggs if it sees a need Pokémon. Grymt, jag har fått den. Det är rätt grymt. Ska vi se. Wild Rattata. Boom. Ah, är det... Okej, så den byter inte tillbaks till vanlig Pokémon nu då. Ta och fixa det nu så att han kan ta sina Great Balls på Rattatas. Massa Drowzees. Igen. Super Potion. Och en Super Drowzee. Wow, I have never lost. Nu har jag ju Drowzee näst. Känns nästan som... Challenged by Sailor Dirk. Han har Poliwag. Jag har förberett för att kasta honom. Det ska jag inte göra, det är en annans Pokémon, inte min Pokémon. Och ingen vild Pokémon. A critical hit. Of course. Här har vi... Matchup. Vi väljer i så fall... A Butterfree som har Psybeam och... Gust, så vi har dubbel effektivitet med denna. Gust kommer ge oss stab, så jag tror nu lying på det. Hur pass bra den här tar då? Väldigt, väldigt bra. Jag tror jag skulle ta min Pidgeotto om jag hade bett. Han är redan på en gång, men det får hålla sig här nu. Super effective. Jag håller också tummarna på att det ska få en shiny. Jag fattas fortfarande den shinen. Både två stycken så vill jag jättegärna ha en till sen. My first loss. Typ 1000 points. Vi måste i alla fall fånga en Drowzee. Defense. Och en Rattata. Ja då. Just det, fortfarande Great Balls. Redo. Där. Excellent. Oh. Okej. Okay. Jobba på friendship. Ja, vi får se hur det går med den här jobba på friendship-grejen. Jag är rätt så kass på där. All right, you caught the Rattata. Ivysaur upp till level 21. 5 Great Balls, det är ganska nice. Så alla de här ser som jag möter är random personer som blivit genererade men liksom vändens vänner. I'm the strongest among my friends. Så vi arbetar oss igenom de här. Challenge by Sailor, Yasuo och Hansling Slowpoke. Zippy zap. That's it. Slowpoke, slowpoke. Pikachu upp i level 24 och de andra kommer därefter. Slam! That's a slam. Bör med en ganska bra attack. Vi ger det. Slam, jag behöver den alls. Talar vi ner lösningen. Ah, men gud, du behöver inte bry dig om det där, Emil. Jag är verkligen inte någon sån jätteskicka öppna giftskill överhuvudtaget, så det... Ibland har man tid och ibland har man inte tid, helt enkelt. Så är det. Så ser livet ut. Det är ingenting som jag bryr dig om. Inte för min del i alla fall. Encountered a wild Rattata. Rattata. Nej. Spot on. Ja, det är det verkligen. Hallå förresten. Andras. Öppna gifts, skicka gifts, samla gifts. Det finns vettigare saker i Pokémon Go. Det finns vettigare saker i livet. Oj, vi har oss en Magnemite här. Är den tiny? Det är den icke. Drowzee. Och Super Repel. Det är ju bara... Aha, det var en... Så visste inte ens att det var en counter. Erase my Pokémon carefully. They should be ready by now. Ja, jag förstår det. Det är så hemskt att det inte redan har kommit. Du får ändå vänta fram till på... Det på måndag fick du vänta. Usch. Hoppas jag klarade det. Eller i alla fall lite. Jag känner att jag har planerat helt fel för det här. Så jag får se hur pass länge jag orkar spela på här. Men jag har i alla fall sagt att jag får minst ta 12 timmar så får jag ta upp det igen sen i morgon. Men vi får se om det blir så att jag pausar eller om jag bara håller mina 3 timmar och tar en liten powernap och sen så fortsätter det igen. Exakt, det är ju det. Jag löser in mig nu så slipper jag göra det sen. Så blir frugan glad och belåten och jag också som så. Kan fortsätta göra det som jag faktiskt tycker är roligt sen med de här och typ göra lite shiny hands och annat roligt som bara är fantastiskt. So, bye-bye, thank you and goodbye. Så får man 3 pokébollar. Nej. Så. Det är den senaste timmen att jag stannar. Hi, remember me? I'm one of Professor Oak's assistants. Just told me that if your Pokédex has good data on 30 species of Pokémon, I'm to give you this judge function. So Lurksy, let me ask you, have you gathered data on at least 30 species of Pokémon? Yes, folk har gjort det. Let's see, uh-oh, you've only caught 29 different species. Pokemon, you've got to reach 30 species if you want the judge function. The judge function. Okej, okay, vi ska bara inte få in Drowzee, säger vi där uppe. I want to hit Lavender Town, but there's this huge Pokemon in the way. Sound asleep. Kul att det är Snorlax som ligger där framme nu. Jag gjorde inte att vi kommer möta den. Snorlax. A Pokemon sprawled out in deep and comfortable slumber. Don't you think it's hard to think up good names for Pokemon? But then again, why not just try out new nicknames every day until we get it right? Yeah, so can we go? We're aiming to reach Lavender Town and go through the Rock Tunnel. You can get to Rock Tunnel from Cerulean City. Edgy. There's a fat Pokemon that comes down from the mountains. I bet I'd be strong if you can catch him. Catch it. Så jag som så här, vi är en Raticate, kan vi ta fånga. Det är de min 30:e species. Jag tror inte att vi har utvecklat en Raticate. Excellent, bro. Håll den, fortfarande. Och? Nej. Så då. Okej, okay, då blir det bär på den här. Raspberry. Nej men kom i. Så, igen. Där fick vi den. Det här blev en 30:e art, tror jag. Och Pidgeotto grew to level 22. Mew till 21. Och Wartortle kom upp till level 18. Vart vi till level 19? Should an old move be forgotten and replaced with supersonic? Pokemon pratar om den. Keep old moves. But Free learned supersonic. springer vi upp. Övervåningen här redan snackar med en av Dokes assistenter. Det blir lite tight på bottom här. But I should pay to prata. Hi, remember me? I'm one of the Professor Oak's assistants. The professor told me that if your Pokédex has good data on 30 species of Pokémon, I'm to give you the judge function. So Lurksy, let me know. Have you gathered data on at least 30 species of Pokémon? Yes, I have. Great, you have caught 30 species of Pokémon. Congratulations. Now let me update your Pokémon bar. Box gain judge function. View Pokemon's summary via your box and you'll be able to see their potential. Då går vi in så igen. Pokemon box. Summary. Då blir det då. Gissa. Så jag har fått the judge function. Jag ska bara ställa mig upp här lite snabbt. Suttit ner en timme så kan vi se ifall vi kan stå upp. Då har vi och fångar en Drowzee också. De är ute och går exakt överallt med en Drowzee. Ta med ut den sist, för det känns inte som att de kommer försvinna precis. Jag vet att det var mycket Drowzee jag hade också sist. Win, lose or draw. Ja, det blir ju efter att jag har kört mot Lieutenant Surge. Gamer Hugo. Go on Pikachu, you can do it. Som att jag vill komma ner till Fuchsia City istället. Alltså först och främst. Sen så får vi se hur så mycket jag orkar köra på. Men vi får se. Vi får se hur länge jag spelar. Det var lite dumt också att jag redan hade men så går 24 timmar sen så orkar jag inte hålla på ens. Men livet händer. Allting kan förändras. Vi tar passet. Drowzee. Ingen bra kast. Kommer rakt i mitten på magen. Men inget bra kast. Bara ta lite utanför. Det är väldigt mycket snabbkaffe för det finns ingen möjlighet att göra någonting annat just nu. Kanske om jag tar lite längre pass nästa gång så kan jag göra ordentligt kaffe. Men just nu så kör vi på snabbkaffe, det funkar bra som helst. If you sleep by it all the time, it will sometimes show your dreams it had eaten in the past. Är det där? Pidgey, ingen. En vildtränare. Hey, you always turn off lights. Det är som parkland. It's new. Engineer Berry. And on Magnemite. Magnemite är svagare. Det är en stelsvag mot fighting. Det blir bra med min lilla tillfälliga fighting. Voltorb. Let's go Pikachu. Vad har vi här nu? Då vi kör vidare på andra bollen. Så blir det bra. Så länge inte han gör sölft. Nej, det var bra. Det är sölftspel. Critical hit. One time. You bet in. Wow, kids nowadays are so strong. Då köpte en X-attack. Men du hittar ju de vilda, eller du hittar ju de ute i det vilda också. Det är bra att ha en X-attack. Det gäller ju dock bara under den fighten. Det är bättre att ni till en början bara hittar de sakerna, men det är kul att de var lite dyra. Så, det här var sista tränaren. Hello, do you use electricity safely at home? Yes. Jag är utmanad av ingenjören Braxton. Jag går Pikachu. Det är så bra sist. Jo, men pengar och sånt får man ju gott om. Så det är ingen konstigt att det är mest bara liksom. Det är lite onödigt om man bara spelar som vanligt. Fight. Oh, you're great. You beat me. Så, så här. Jo, den kan man. Här uppe då. Han har vi tagit. De har vi tagit. Yes, nej, men vad bra. Men då är det tillbaks till S.S. Anne. Vi tar sen det där skeppet också. Finns So this is Anne is a famous luxury cruise ship. Visits Vermilion Port just once a year. Welcome to the S.S. Anne, but not so fast. Do you have a ticket, young fellow? The flaster your SS ticket for the man. Yep, that will do. Welcome aboard the S.S. Anne. Oh, and that's not all. You're the 100th guest to join us aboard the S.S. Anne today. So here you go. Please enjoy this breezy outfit as you feel the salty air on your skin. Sailor set from the crew member. Vi går ombord på S.S. Anne. Jag kanske skulle ha healat mina Pokémon. Ja. Det får det vara. egentligen att jag tog mig en liten tupplur, så glömde jag faktiskt. Jag trycker på lite just nu. Så vi kanske drar det. Yes, en liten snabbisen. Oh, there you are, Lurksy. Thanks again for the ticket. This ship is huge. It's full of trainers. Bonjour, if it isn't Lurksy and the tiger. Didn't think I'll be seeing the two of you here. Hey Blue, are you talking to a cruise? Are you taking a cruise? No, not hardly. I got invited to the exclusive party for trainers, but I'm pretty much done with this scene. I got plenty of party favors too. Here, I can even share one with you. You got a shelter stable from Blue. More important, though, you want to know what I overheard at the party. You guys know about Team Rocket, right? Yeah, they're bad guys. Yep, there's all kinds of rumors going around about the things they got up to. Anyway, the point is this. Team Rocket is a dangerous group and they're trying to use Pokémon to make themselves rich. I might do some digging into that. If it's into what it is they are really after. And you two better stay out of their path. Jag ska bara springa upp och kissa, jag kommer alldeles strax. So Vidare. Jag hatar när det blir såna här akuta pissning. Det ska vi se. Blue har kommit. Vi är på S.S. Anne. Vi tar varvet runt och kollar på alla ställena. The passengers are restless after being out these so long. You might get challenged to battle by some of the really bored ones. Waiter, yes, you waiter. I need a slice of cake. The finest custard cake you have. Waiter. Upp. I papperskorgarna. Wigglytuff. Ew. A world cruise is so elegant and nice. I always travel with Wigglytuff. I never leave home without it. Wigglytuff är ganska kul faktiskt. Har bara dörrar på en sida. Det fanns faktiskt fler dörrar på förra stället. Där ja! I collected these Pokémon from all around the world. Fighting time. Beauty Nick. Samlat på sig Pidgey över hela världen. From all around the world. Det hade varit bra att kanske köra på med Brown Pokémon. Det blev upp någonting. Pikachu. Female Pikachu. Och sen så får det såklart bli vilket hack så att de inte Pikachu dör helt och hållet. Oh, oh no, I went around the world for these. Nej, men Pidgeon Pikachu, sorry. Bag. Med C och potion. Så. En Australian, jajamän. I love Pokemon, do you? Yes, I do. You're challenged by youngster Tyler. Oh, fighting. Vi testar ja. Zippy Zap. Det är hur bra som helst med Zippy Zap. Min Pikachu gick upp till level 25. Iris har upp till level 2. Alltså, take. Nope. So, wow, you're great. You got a 320 Pokécoins for winning. Nice, grymt där Emil. asfeta Pokémonar. Paralyze Hill, alltid bra att ha i lådan. We're cruising around the world, my children and I. De vill bara slåss, det är hemskt. So, I'm an agent for the international police. I am on the trail of Team Rocket. They're up to nothing good. That is something. Grattis till en ny Wartortle. Bonjour, I am the waiter on this ship. I'll be happy to serve you anything for your pleas. Ah, le strong silent type. Pes bien. Man säger på franska, jag kan. Bara försökt överdriva min skånska och göra en svensk översättning på det. Never pineapples. I'm so busy, I'm getting dizzy. You have to give me room here. Ja, det... Nej, det är fel på i alla fall. Super repel. Jag kunde stå här nere tidigare, hur mycket som helst. Men idag vill det sig bara inte. Have you ever wondered about these silver domes we put on top of the food? They're called cloaks. They keep hot dishes from cooling. None. You there, mon petit. We're busy here. Out of the way, shoo shoo. Att den ena var jätteglad och positiv och den andra är bara liksom bort. Jo då, ja. I'm so busy I'm getting this... Alltså, vad snackar jag? Indeed I am the chef. The main course today is my juicy takedown steak, but here have I enough poreless guests? Snivel sniff, I only get to peel onions, snivel. And tiny mushroom. Have you heard about Snorlax? It's a real glutton. No other Pokemon eats and sleeps the way Snorlax can. Humdy humdy doo. I peel spuds every day. Hum hum. And vi ber oss hemåt. Så... Hemåt. Vi ber oss ut på skeppet igen. Vi ser vad som finns här. Så vi har kollat igenom alla ytorna där. Jag till ovanvåningen ska se vad som finns. Vad som väntar oss här uppe. Oj, jag pratar med Mew. Sjömannen. This ship, she's a luxury line that Pokemon trainers the world over love to get a ride on. Every time we pull into port we have a fancy party and invite all the best trainers to attend. Ja, alltså jag vet fortfarande inte vad du är, Emil, så men ju mindre du säger desto bättre är det. I've journeyed far and wide, but in all my travels I've never seen any Pokemon sleep like that one. It was massive, a huge round Pokemon. It was a Snorlax. Fisherman. Check out what I fished up. Challenged by Fisherman Dale. Wow, han har HP, han har en Magikarp. Dippy-Zappen bryrs av. Det känns lite väl OP att han... Där, ja. Har en liten... Snubbik. Nekimakri. I'm all out. Party? The cruise ship party should be over by now. I've seen Pokemon ferry people across the water, I really have. Small trees can be chopped down by the masterful secret technique, chop down. Vi bidrar till hytten eller någonting. Eller, competing against the young keeps me. And shiny. What is that? Right, Eevee. Good match. I feel young again. Så fick jag ju 3 pokébollar. Ja, slipper de bli arga. Which do you find to be more worth it? A strong Pokemon or a rare one? Kanske mot Pikachu fight igen. Jag vet exakt hur jag ska göra den. Jag går bara ner på double kick och sen ska jag just Sandshrew. Vi verkligen inte om Sandshrew. Den där. Den där på. Vi kan use double kill. Framför den andra. Eller detta kan på. Så. Oh, Sandshrew. Sand attack. 50% audio. Avoided that. Used free swipes. Äntligen. Bye bye, Sandshrew. I must salute you. Got yeah. Worked trip. I found a nugget. Cool. Nugget är typ som en stor guldklipp. Det är 5000 coins för. Have you been to the Go Park complex in Fuchsia City? There were many rare Pokemon. Him and Daddy love the go parks. I wish we could go there again. Go party. Säger jag som spelat. I heard it's really quite common. People getting CC. That is. Captain said he was awfully sick. He was looking all pale too. Bit och sjuk kapten. Hey Lurksy, over here. You see those stairs there? The captain's quarters are up there. He can teach you this cool secret technique if you ask him. He's real famous for it. Though he looked pretty done in by sickness when I saw him. Hey, before you go to meet him, how about take a look, see how well you've been raising your Pokemon, huh? Fight the end, yeah. That's terrifying. Så, du ska se. Vi behåller denna. Double kick. Double kick. Vad det är. Men jag har haft så satans bra kvällar när jag kunnat stöna. Jag har stått en där i 2 timmar, du känner inte av någonting. Innan stödde mig hade jag 1 timme, eller ställde han mig han i första vändan med 5 timmar. Nu mått den dåligt redan jag sett det med han med den. Men det ser jättekul. So, bye bye. Will ice Pokemon. Chatbot för basis så har han hans upp. Ja. What? Massattacker rakt i audition. Och sen så blir det. Någon som har lyckats få Meltan och Melmetallen i chatten. Wow, I can't believe it. Wow, Lurksy, you've gotten pretty strong. Uh-oh. Nothing. That's cool. Anyway, go meet the captain and have him show his secret. Wow, I feel terrible. This seasickness has gone me in. Rub the captain's back. There, there, old fellow. Phew, thank you. I'm feeling much better now. So what did you want from me? Oh, you want to learn my secret technique? Of course, I'll be happy to teach it. Come along with me. Pika, Pika, Pika. Aha, that Pikachu looks more than ready to learn about the secret. But I'm afraid that it's really only for you. What's this? You really want to try to learn it, no matter what? Well, color me surprised. I've traveled all over this wide world and this is the first time I've had a Pokemon wants to learn my secret. But with spirit like that, well then, who am I to say no? I'll teach you my special secret technique, even to that Pikachu of yours. Come with me, little friend. Now watch carefully. Yeah. Yeah. Pikachu learned the secret technique, chop down. Wahoo! It really went and learned chop down. Using chop down, your Pikachu will be able to help you chop down thin trees. We could give it a try. That's right. How about the trees around Vermilion City instead? Now I guess it's about time for the S.S. Anne. Let's sail again. This may be a good idea for now until the next time we return to Vermilion City. Our captain says Swordmaster is awesome at uptown. Down. They say he'll teach his to anyone who. Pika. Pikachu seems very excited. Seems like Pikachu wants to see what's up. I don't. Take a pee. Pee. Gaze over the wild, wide open sea together with Pikachu. Pikachu seems really happy. I don't feel so good. I came out here for some air because I got seasick. My pa told me there are 100 kinds of Pokemon. I think there are more. A Mew sniffing at the salty water. What? Ew, scrubbing decks is hard work. Ja, men kämpa på här David, men det känns... det tar dem ut faktiskt. Jag har inte fått tillräckligt mycket under dagen heller med tanke på familjen och jag vet inte, av någon anledning så känns ryggen väldigt konstig. The party is winding down. It's about time for the ship to set sail. Vi kör på. Jag känner själv att jag inte är lika mycket fokuserad här nu. när jag läser honom också. Det är bara jobbigt att säga också. Ja, nu ska den väl köra iväg. Anne. Du båt. Nu är det... Ja, men det är det jag har sett. Det är väldigt många som sagt så också. Jag känner nog samma. Ja, i alla fall. Ja, well shoot. Är hon från Ultramoon eller Alolan? I was so caught up sketching the ocean view here so that I guess I missed my ship. That's awful. I guess I'll stay here for a while in that case. I really like the color of the sea in Kanto anyway. That's best. Ni är det egentligen, nu när jag fått den här cut, då kan jag gå upp och ja, ta mig an gymmet helt enkelt. Det är dit jag ska nu, Emil. Jag tar hill upp mina Pokémon och Pokémon sen först. Alright then, ha det gött David, så så gott och tack så mycket, jag får se. Jag tror nog att det blir någon sömn i alla fall på något vänster. Ja, jag får se. Grejen är med bara att det är ryggen som... Nej, jag vet inte. För ryggen, det är nere i... Jag stod här redigerad innan. Jag stod och bar på Olivia och ja, allt annat. Så det tar bara emot. Jag vill inte egentligen, med tanke på att jag sagt att det ska vara 24 timmar. Det får det typ vara 24 timmar, även om det kan bli alldeles för jobbigt. Kanske. Vi får se. Nej, så nu är det ta sig an gymmet här. Yo, champ in the making. Beyond this point in the Vermilion City gym, but you need to cut down the tree first. But I think you and Pikachu will have no trouble slicing it. Come on, give it a shot. It seems that the tree can be chopped down. You want to use the secret technique, chop down. Yes, please. Bam. Good work, you chopped down that troublesome tree and open a way to the gym. And that means you can challenge the gym now. I'll be waiting for you there. Bara plocka undan lite här. Det är bara så här på hörnet. Nu ska man typ hitta sina switchar här nere. Jag har för mig att den... Hittar man den första switchen så... Yeah. This is no place for kids. Not even if you're good at Pokémon. Sailor the way. En mag. Det är lätt det här. Ja. Vad är det nu då, kamelen? Jag vet att jag körde. Det här går inte bra för mig, kan jag säga dig. Wow, surprised me. Ryggen vill sig inte jättebra. Nu gett mig på alldeles för Pika. It's a red trash can. Sell it. Nope, there's only trash here. Trash. Trash. Hey, there's a switch under the trash. Let's push it. Okej, då ska vi se vad nästa är. För man ska till vänster om den. Nope. Trash. Och det tänds. Och där fick vi en annan. Perfekt. Men vi kommer ändå ta möte de här som redan finns här ute. Det var lite extra träning. I'm a lightweight, but I'm good with electricity. That's why I joined this gym. Nej, vem har koll egentligen? Han skickade ett Voltorb. Så här, go Pikachu! Så. Världens sämsta attack att använda. Voltorb Feint, jag förstår aldrig riktigt varför man skulle vilja ha en Voltorb med self-respect. Lurar det bara på. Ännu en Voltorb så vi håller kvar vid Pikachu. Nope. För vi fortsätter köra på här så ska vi se hur långt ner vi kan få om Voltorb hoppningsvis. Nej, vi kan ta oss vidare till nästa rival, till nästa tränare. Pidgeotto. Är det till? Ride. Åh, så fick vi 616. Fan. Då har vi sista gubben här uppe. When I was in the army, Lieutenant Surge was my strict CEO. He was a hard taskmaster. Hans tröja är ganska... You are challenged by gentleman fucker. On Pikachu, go on Pikachu, no. Things on. Vi kör double zap på den. Zippy zap på den, så vet jag att han får viktigt på den i alla fall. Så kan man skicka tag. Vilket är psykiskt håll. It's not very effective and they critical come on bad. What's the extra? Stop! You're very good. Wait, what? Yeah, nice. Penhut, welcome to the Vermilion City Gym. Will you look at that? A pint-sized challenge. Haha, you've got big and brassy nerves. talk me on with her puny power. A Pokemon battle is war. I'll show you, civilian. I'll shock you into surrender. Oh, bad guy. Jag äter för något, det är såna Vasa-knäcka-grejer. Vasa-knäcka-mellanmål, jag är äckligt hungrig jag med. Sorry för att du blir hungrig, men det är inte meningen. Jag känner att jag måste ha någon typ av energi, men det finns typ ingen. Har redan besegrat han. Nice, grattis till dig. Jag vet inte om jag kommer kunna besegra han, men tänk på att min gacha redan är nere. Jag tänkte nog för innan jag gick in. Jag har säkert sutat för det fall det är något. Ingen paraplan. Livseed med Ivysaur. Jo. Men på den tiden så hade man inga andra bekymmer heller förutom att man skulle dygna. Verkligen kusen. Ja, det är inga problem med nu. Right, you. Ivysaur and stuff. Vill heala upp min. Jag tror du kanske kan göra så här. Din väg. Gud, min sån här fortfarande. Jag vet. Men det är ingen fara så det är mest att det är... Säg för min sån livsstil fortfarande ligger kvar eller det gör det nu. Vi kör poison. so close. Den är så här i kinden, fighten och upgrade någon. Den ska hela gubsen. Poison, det gillar vi. Heavy surface spinner. En Raichu tar ju stryk hela tiden. Så att han är lite flying, flying. Det är jättebra odds, men vi köper här. Bara med framgång hela tiden. Nice. Alltså inte en ren remake, det är mer en remake slash spin-off med tanke på att det är ingen remake så du spelar på exakt samma sätt. Utan det är ju en remake och sen så är det liksom annorlunda sätt att spela på. Du måste till exempel fånga Pokémon för att du ska levela upp i experience och sån här grejer. Det är inte så att du battlar mot vilda Pokémon utan ja, som sagt du går runt och du går runt och typ fångar massa Pokémon för att du ska levela upp och så det blir det är en remake och spin-off samtidigt. Så det är egentligen generation 1 Pokémon Yellow. Bye-bye, Raichu. Fick döda han med poison istället för att döda han rakt på med tanke på att inte jag har några ground Pokémon med mig som jag planerar att jag skulle ha. Men det gick bra ändå. Now that's a shocker. Oh yes it is. You're the real deal, kid. Fine, then take the Thunder Badge. Didn't high five, the high tail. You got the Thunder Badge from Lieutenant Surge. And that's not all. You're special, kid. Take this. Got Lieutenant Surge's autograph. Okay, you put the autograph in the bag. Don't worry, that's not all I'm giving you. Fick Thunderbolt från... Det gillar jag. Okay, TM36 contains the electrifying Thunderbolt. Teach it to an electric type Pokemon. Some extra shock value. Jag glömde ju till och med gå från... den här upp och hila. Men så är det. Ibland så går den vägen. Misty. Misty. Oh, it's you again. Oh wow, so you beat Lieutenant Surge. Must be pretty good. Let's see, you're really learning a thing or two. And your Pokémon must have tried their best. Misty healed your Pokémon. Sweet! They've got one. Oh, me? I'm going swimming in the sea. There are times when you just want to break free from a pure little pool and swim in the big blue. Where are you headed next? Have you been to Diglett Cape? It's pretty close by. If you haven't been, I could show you the way. Want a guide? Oh, well, that's some way to turn down such a nice offer. Okay. Let's go. Great, then let's go. Oops. This is Diglett. Diglett dug out this cave path all on their own. Okay, see ya. Be sure to meet lots of Pokemon. Diglett Cave finns vad det. På namnet? Vad tror du, Misty? Det jag vill göra först är att jag ska fånga de här 5 stycken Growlithes. Så här uppe. Så ska vi se. Där har vi en Jigglypuff som Snake. Och det känner du igen dig nu i kamelen, eller det är... Och därför du nämnde man ren remake. Men det är ju det. Det är exakt... Alltså allting är samma. Det är därför jag tyckte att det var... För det är när jag sa liksom, det är en kopia av det. Det är en kopia av det. Det är mer bara att det är en kopia av det. Sen så får man istället för att du battlar de här vilda Pokémon. Så vill du bara fånga dem. Och ju fler du fångar, desto... Vad ska jag säga? Det som är experience för dag. Som du säger här nu till Growlithe, jag behöver aldrig slåss med någon utan jag bara trycker ready, alternativt så ger han mat så att han fastnar eller något annat. Pokémon Gul kom 2 sen, tror det var. Det var massa år sedan. 2001 var det kanske. Nej! Det är min första Pokémon som flyr. Jag bara tog för lång tid på. Growlithe, kom igen. Inga Growlithes överhuvudtaget. Det var ju fullsmäckat av de här tidigare. Jag tar eller något. Kanske finns nu. Alright, you got red there. Väldigt jobbigt med de där. Drar vi oss in till The Diglett Cave. Det nya Agnes skulle varit med. Did you know this huge long tunnel was dug entirely by Diglett? Tiny Diglett. It's tiny. Wait. Mew är redan över 20. Det är bra för Mew. Och alla andra är uppe nu över level 20. Det är ganska nice. Agnes tycker you don't say, do you? It prefers dark places. It spends most of its time underground, though it may pop up in caves. Det är ju faktiskt grottan nu och en grotta som Diglett-grottan, så då är den definitivt. Jag vet inte, det var bara en Diglett där den hela. Så kan det gå långsamt. Vad är det som är till där har jag. Kolla och se ifall det är någon donation i det. Nej, fortfarande inte. Trio and varför pratar inte Gud? Sorry, vi får tala sen. I've heard that there's a tunnel even darker inside than this one somewhere out there. Pokémon Guld kom till NES, var den portugisiska, var bara något hack. Pokémon Guld som kom till NES var bara ett hack. Det var typ en översättning på ett japanskt attack blev Pokémon Blue, så det var ingen riktig Pokémon Blue. Tyvärr. Det var den som typ alla gjorde ett tag av någon anledning. Den hade en speciell mapper och så, sån japansk eller Kina mapper, så det... Danser, det blir jättebra. Ibland så blir det jättebra. Nej. Play the candy for Dandale. Så, excellent och raspberry bör. Tack. Diglett was caught. Hey. Nu ska jag se här, nu är jag jättetrött. Vi ska upp där och sen ska vi där. Jag tror nog faktiskt att jag kommer få kasta in handduken. Det här är helt omöjligt att jag ska spela effektivt. Bara för att man sett en tid så behöver det inte betyda att det är den tiden som gäller. Dessvärre så kommer jag nog som sagt behöva kasta in handduken här i kanske 3-tiden och bara helt enkelt önska er ja, vi ses typ igen 6 eller någonting. Men vi får se hur det blir. Remember me, I'm one of Soak's assistants. I'm so glad I ran into you. Why don't I show you a neat trick? Actually no, it's a little too bright out here. Inside, I'll be waiting inside to show you whenever you're ready, Alexi. Kolla, inside. So you came, then let's get down to brass tacks. I've got something good to show you. Believe it or not, I have mastered the secret technique, light up. Now let me turn off the lights and they're nice and dark. Now if you calm your heart, I'll breathe deeply, you will be able to sense your surroundings no matter how dark it is. See, it seems bright even with the lights off. My keen focus spreads to those around me, you see. Here, I can teach you how to do it, okay? Pikachu! Assistant, huh? It seems like Pikachu wants to learn it instead, Lurksy. And you say it already knows the secret technique, chop down. I see, Professor Oak had mentioned it, but it really does seem that your Pikachu is special. Fascinating, let me try to teach it... Here, let me turn off the lights again. Now Pikachu, follow what I do, calm your heart, breathe deeply and sense your surroundings. Grymt. Pikachu learned the secret technique, light up. Your Pikachu is really is quite wonderful. Now use secret techniques to your heart's content, since they're not moves, use them. Even if your Pokémon doesn't have the energy, battle. Så. Jag har lärt mig light up också. Tiger, oh Lurksy. Did you learn how to use light up from boxes? Well, yes, I did. Wow, you didn't learn it, but Pikachu. That partner, of course, really is amazing. Hey, you know what? I actually know somewhere where you might be able to want me to take you there. No, I'm fine. I'll go by myself. Really? Okay, you sure you'll be all right? Yeah, I want to go alone. Okay. Just in case, though, let me give you your directions. You head east from Vermilion City. Just there, you can't handle it. Oh, I'm so stupid. If you head east from Vermilion City, you reach a place called Rock Tunnel. It's supposed to be pitch dark in there. Be careful. Ja, jag vill bara komma in. Alltså jag inte tänka klart alls längre. Vi ska se här nu. Vart är det vi ska gå? Tillbaks till... Ska vi upp till staden? Då ska vi gå igenom Rock Tunnel. Jag tror nog att vi tar oss upp till Misty stad. Vi gör så som vi har sagt. Men sen så får jag nog stanna utanför Rock Tunnel för jag mår inte bra. Helt enkelt. Jag är där. Och det kommer nog bli lagom till klockan 3 tills vi kommer dit. Så tar vi oss till den här... till Lavender Town och ner till Fuchsia City sen. Lagom till imorgon bitti. Det här går inte så jättebra för mig, faktiskt. Sen vi har några fler Growlithes här uppe då. Jag kan få mig ridpokémon. Ja, den här ytan byts fram. Growlithe. Hyggligt. Han ser många som helst nyss. Well, well, well. Ja, men eller hur, det är det jag menar. Det känns bara som att just nu så bara hänger jag på lite. The lightning's not great in the underground path. Ja, det är alltså grejen är med bara att det här har blivit alldeles för långt gånget. Det var med på att jag ville börja streama vid en vettig tid. För det känns dumt att börja streama klockan typ 10 på en fredag. Så därför väljer jag hålla mig till klockan 18. Och sen så varför det var 24 timmar stream var bara för att jag ville utmana mig själv. Men det skulle jag sovit lite också under dagen. Vilket jag inte fick chans till. Så streama imorgon kommer det bli. Det kan jag garantera. Det är bara att jag får göra det jag tappar. Vi ser här uppe fanns också en massa Growlithes innan. så är de helt bortblåsta i. Gött och... Där har vi en Growlithe. One. Bryr mig inte om att den är tiny så länge jag kan fånga den. Där. Det är en. Samma typ. Fem. Jag fortsätter få in lite Pokémon som vi kan som är här. Var det inte en Jigglypuff där? Som sagt, det blir mycket bättre sen ifall jag är lite mer piggad. Oj, känns som att streamen kommer bli mycket mer. Ja. Kommer bli mycket bättre om jag bara typ passar och tar mig en tuppur eller två. Där är på en Growlithe. Det är klart för så. One more. Ja, jag vet inte. Jag får se här nu. Jag tänkte om jag bara kör på här och kanske säger det. Jag känner mig färdig här nu kanske i typ 3. Och sen så behöver jag sova, så blir det typ att jag börjar streama igen så tidigt som möjligt imorgon, så jag ser att det blir typ klockan 6 eller någonting, så jag kan beta av det här spelet i ett rätt högt tempo, för jag vill bli färdig med det i alla fall. Sen med bara att min rygg och mitt allt behöver, jag måste ha någon typ av paus tyvärr. Riktigt när, så det vet jag inte. Vi arbetar oss vidare här uppe i alla fall och tar oss vidare till Rock Tunnel. Hej, hittar du vaken nu? Jo, jag vet. You're the hero. Det gör det för dig i Pokémon Let's Go då. Nej, inte 6 på eftermiddagen. Jag tänker vänta så länge. Det blir 6 på morgonen i så fall. Om jag nu pausar. Men jag tror jag pausar. Somna i soffan när Samuel streamade. Det är lätt hänt. You have Pokémon with you. You're my easy target. Det går det för dig då med Let's Go. Eevee. Din Nidoking. Ja, du köttar på med din Nidoking. Ja, du hittar du Moonstone. Men de har jag helt och hållet glömt. Well, de kommer väl med tiden. Eller behöver man Moo? Behöver man någon Moons? Ja, i Mount Moon, det är klart det. Ja, nej, alltså jag tänkte bara på... Men är de... Den är gömd någonstans, eller hur? Det är en sån hidden grej som man får hitta. Bastards. Jag gick runt och letade lite kratrar och sånt som jag minns att det fanns grejer i, men icke. Din idrivning är ja. Jag får återvända till Mount Moon sen en dag, men jag är inte så jätteglad för Nidoking i vilket fall som helst. Vi kör vidare här med en kära lilla Pikachu och så får vi se vad det blir. Ja, nej, men det finns det. Jag vet inte, det finns ju säkert... Det finns ju säkert kartlagt någonstans om man skulle vilja, så... Jag får ju se det senare, men jag känner mig inte heller typ, som sagt. Det behövs inte med tanke på att jag bara kan transfera allting från Pokémon Go. Jag menar, även om jag nu skulle hitta den här där, så har jag x antal Nidokings och x antal allt annat som behöver Moonstone, som jag inte ens behöver ha en Moonstone till. Så, ja. Säg nu åt det, jag får nog stänga av den där Nightbot-grejen. Vad var det jag skulle stänga av här inne? Det var... Ja, det var... Nej. Eps. Odds. Vilka badges har jag plockat? Jag har tagit hittills. Brock, Misty och Lieutenant Surge, så jag är på väg ner mot Rock Tunnel nu, och jag tänkte dessvärre ta en liten paus, för jag har inte hunnit sova någonting alls under dagen, men jag vet fan. Det blev bra nu en liten stund, men jag känner fortfarande att jag har lite ryggont. Ja, exakt, här uppe precis på väg mot Rock Tunnel och Bellsprout-tjejen där i början. Alltså Emil, jag vet inte, målet är egentligen att jag ska spela färdigt allting, så jag vet inte om jag hyr, när eller någonting alls egentligen just nu. Men ja, målet är egentligen att spela klart spelet. Trevligt med en Onyx här mitt där, typ. Men det blir väl typ fram till 18. Nej, det är det jag så känner, att det känns jättedumt nu, speciellt som sagt, det var... Målet var att jag skulle... Eller planen var att jag skulle ta och sova en del också under dagen, men grejen blev att barnen ville inte följa planen helt enkelt. Så jag tänkte att jag kör här fram till klockan 03.00 och sen så tar typ en 3 timmars dubbler och sen så kör igång igen vid 6-tiden, så får jag i alla fall tillbaks lite energi. Keep it coming, eh? Oh wait, I'm out of Pokémon. Så tanken är typ att jag tar mig hela vägen fram till Rock Tunnel och pausar där en liten stund. Tyvärr. Ja men eller hur, det var... jag tänkte jag väntade mig dig och Emily där vid typ 22-tiden. Men så hände ingenting, jag bara nej, du sitter väl och spelar Pokémon Let's Go du också. Det är rätt intressant. Det går rätt fort också när man sitter och spelar, man bara väntar lite. Rätt vad det är så har man kommit väldigt långt. En Pharaoh. Nice. Man kan aldrig någonsin sluta spela. Oj. Ja men det är rätt okej ändå. Jag kan säga att du går inte miste om någonting nu när du inte har en Pokéball Plus, för den är dessvärre inte så jättebekväm i handen. Jag ser Pokémon Bollman. Jag hade men så. Nej, det känner jag inte riktigt så. Men nu har jag ändå inte fångat så jättesuper ut mycket. Man får ju hur mycket som helst egentligen. Så fort du gör en tränarstrid eller gör någonting alls så får du pokébollar. Och du får sjukt mycket coins. Bye bye Pharaoh. Joligt. Men nej, jag känner inte riktigt av det tycker jag. Det var lite jobbigare precis i början, men sen så kommer de. Sen så kommer allting upp. Go my super bug Pokémon. Så det tog här vid det 3:e gymmet där vid Lieutenant Surge så började allting komma in. Ja. Det är de verkligen. Så länge man inte kastar in, alltså du får typ kasta raspberry och kasta en pokéboll, sen så blir det värt någonting. Det känns som att du måste göra någonting mer än bara en pokéboll. Oj, jag har fortfarande inte healat upp mig. Pikachu. Vad fick du för spel förresten? Blev det Pikachu eller blev det Eevee? Du vet du kunde få en sån unik attack där i Cerulean-staden i en av husen där vi Misty. Nice. Ja, för jag fick Zippy-Zap. Fick jag där inne så man fick gå in och... Eller var det i Lieutenant Surge kanske? Man fick i alla fall en speciell, jag bara gick runt och snackade med lite folk och sen så plötsligt så var det en i ett Pokémon-center som tror nog att det var Cerulean-staden som man fick sig i sätt. Oh no! Zippis! Skämtar du? Nej, de har ganska många sådana knasiga attacker här och var. Jo, ja, men det förstår jag att det blev. Det var... Jag läste lite eller lyssnade lite på någon som har spelat en del av spelet och det var just de här olika namnen. För Eevee har sina väldigt glada namn också. Så det blev det är lite jobbigt ibland att komma överens om vad som var det egentligen. Yes, det var den verkligen. Rätt skön. Bring it on and hiker. Har du inte hittat några starters? Jag har fått allihopa. Vi hittade en vild Bulbasaur i den här, vad heter den? I Viridian Forest. Sen så har jag fått en Bulbasaur, Charmander och Squirtle. Och det är liksom tränare runt om. Okej, Charmander får du inte än, för den får du uppe vid efter Nugget Bridge. Men Bulbasaur fick jag innan. Yes. Och sen Squirtle fick jag där vid, jag vet inte, vid Lieutenant Surge. Stones float. Mm. Nej, det var exakt det. Det var tjejen som sa till i Viridian Forest att hon hade letat efter några sådana här. Att hon hade letat Bulbasaur, sen så gick jag typ bara runt hörnet. Sen så spanade en Bulbasaur som jag fångade. Men sen så var det att jag fick en Bulbasaur för att jag hade fångat tillräckligt mycket Pokémon av en annan tjej. Hon ville att jag skulle ta hand om oss Bulbasaur. I know, I'm super lucky. Men sen så missade jag Mount Moon och Moonstones, så där gick inte så jättebra. Men skitsamma som sagt, jag har så det finns och blir över så fort jag kommer till Fuchsia City. Du köpte också en Magikarp för 500. Det gjorde jag med. Den är ju klockren. Jag var bara liksom, jag måste köpa en. Och sen så fick man ju den här meddelaren på grattis. Jag köpte en värdelös Pokémon för 500 Pokécoins. Och tack så mycket. Fortsätter vidare med Pikachu. Jag tänkte också det i början, men sen så var det mer... Fick den ligga i bagen. Eller pokéboxen så länge, så får vi se hur pass långt vi kommer sen med den. Äntligen, Hiker Allen. You beat me fair. Yes, I did. Och så får man 3 pokébollar. Just nu sen så var det också liksom det här att jag fick reda på att man kunde få Mew så fort man har kopplat sin som Pokéball Plus, så kunde man få Mew genom att gå in på Communicate och få den via Mystery Gift, vilket jag inte trodde man skulle kunna få förrän man kom till Fuchsia City, men nu har jag Mew och Mew var level 1 och nu är den level 20 någonting. Ganska fräckt att ha med sig Mew från första början. Ja du, mycket man får sätta ut här som det har ingen aning om. Ja, en bonus och sen så är det också det här att du får möjligheten till att faktiskt få Har du inte Mew i ditt party så kan du inte få alla de här 151 Master Trainers som finns runt om i världen. Eller 100, det kanske finns 151 nu med Melmetal också. Men 151 Master Trainers ska ju finnas, och det ska finnas en för varje Pokémon. Så han använder sig. Just det, fanns inga sådana så jag kan byta ut. Vi trycker där då. Och den där får jag inte bara byta ut den innan. Så, ja. Alltså det som jag vet var just med hans, med allt candy och sånt, att du ska kunna maxa en Pokémon totalt. Du ska kunna göra maxad helt och hållet. Eevee blir det va? Effort values. För sent, vad menar du för sent? Ja, det tycker jag. Jag vet bara inte, jag har inte... ser inte riktigt vad det står där, men det står fortfarande 31 på hur många som är inne i streamen, och det stämmer ju inte den siffran som står här ovanför. Står fortfarande 31, och det var 31 för precis typ i början. Ja, det är för sent. Ja, det är väldigt för sent att diskutera även och even. Men annars så rullar allting på, tycker jag. Det är ingen som riktigt har klagat på någonting med ljud och lag eller någonting annat. Så antingen så är folk alldeles för snälla, eller så funkar det som det ska. Jag vill bara byta Pikachu. Måste verkligen ha en fighting tank snart också i spelet. Grym. Jag kände mest bara liksom att jag skulle testa någonting smått i alla fall som jag skulle ha där. Men det är view counts, och sen så har jag liksom här notifikationer som ska komma också, men jag har haft fullt fokus på spelet, så jag har inte riktigt tänkt på om det har kommit upp någon notifikation alls. Ja. Kommer det ingenting så kommer det ingenting. Men som sagt, det är ingen som har klagat på någonting, och jag är allmänt nöjd med hela alltet som har varit nu. Insamlingen har gått väldigt bra, tycker jag. Nu ska vi se vad den är uppe i för tillfället. 1035 har jag kommit upp i, så jag är långt över vad jag trodde det skulle vara. Eller att den överhuvudtaget skulle komma på. Så det är hur bra som helst. 1035, det är jättebra. Perfekt. Gött att höra. Ja men exakt, det är liksom 1000 kronor plus och sen så jag har fortfarande tid kvar. Och en sak här som du ser här nu, så jag har fixat i ordning sen när jag kommer till Fuchsia City. Så att jag kan ta och streama när jag till och med fixar med Pokémon Go och typ switchar över mina Pokémon från Pokémon Go till Pokémon Let's Go. Grattis till din Onyx, Emil Gamer. Är du i Rock Tunnel och jagar eller? You got 2 great balls. Sweet! Så jag tror nog att vi ska hinna klart de här sakerna här. Yep, nice. Ja, det är hack i hälarna, Emil. En pokébollar. Det är ganska kul också det här då att du kan springa runt och sen så har du hittat en pokéboll men sen så får du 5. Onyx Mount Moon, oj. Det är typ en packe med Clefairy's Mount Moon och blir helt puff. Who are you? That's a nice Pokémon you're walking with. Men det är ju bra med Onyx. Ja, det enda som rare som jag stötte på är ju då Bulbasaur och sen så var det ju en Chansey som dök upp nere vid Lieutenant Surge där till höger där var alla Drowzees alltid spanar. Så fick mig en Chansey också. Quiver Dance. Det är väl... Ja, tack. Så. Arrow. Exakt, man ska in i grottan där, digga tunneln och gå igenom hela den för att få flash och sen så tillbaks igen. Raihorn chop också, det är fräckt. Fångar du Raihorn och matchop också? För jag behöver verkligen en matchop. Eller bara helt enkelt bara komma till Fuchsia City och fixa över den med champ från Let's Go, eller Pokémon Go. Nej, men man går igenom den och sen så kom upp på andra sidan och där fanns en så jättespeciellt denna gången. Out like a light. Jag tror att jag var väldigt trött just då. Nu är det väldigt mycket mer hanterbart. Men just då så var det en liten dipp. Nu har jag fått i mig lite mat också och fått upp energin lite. Så det känns inte som att jag skulle behöva ta en paus. Men jag tror nog jag kommer ta en paus i vilket fall som helst bara för att jag ska ha det. Ja men alltså nu vet jag inte riktigt hur det funkar just nu men det ska funka. Alla generation 1 förutom sån här med glasögon och hattar och kepsar och allt annat sånt, Pikachu och Squirtle och så. Allting ska du kunna föra över och då föra över dem till Go Park där safarizonen var tidigare och gå dit och fånga dem med dina Pokémon som du har nu. Är det fel Pokémon? Så Man ska egentligen kunna föra över exakt allt. Det är ju typ att jag har spelat så mycket Pokémon Go så jag har ju allt att föra över utan jag bryr mig. Men samtidigt så liksom försvinner ju en del av spelet, det känns som också. Det finns ju vissa som jag bara kan fånga i Let's Go Eevee, som jag inte kan fånga i Let's Go Pikachu. Samt att typ sådana här dubbelgrejer, eller sådana här typ fossil-Pokémon, där kan vi bara välja en av dem. Då är det tydligt att man har Pokémon Go kan föra över den andra utan att behöva spela om spelet helt och hållet. Det finns. Och sen så har du alla Alolan som du också kan föra över samt. Jag megautvecklarna vet inte hur de kommer göra, men det blir väl någonting mer sen. Jag vill bara... Nej tack. Så vi får se när jag kommer till Fuchsia City. Jag hade faktiskt räknat med att jag skulle typ vara i Fuchsia City nu någonting, men det har gått... Det har gått lite långsamt. Ja men exakt där, Hero. Det är egentligen det. Du kan bara kasta över allting och jag känner mig väldigt mycket av med Pokémon Go. Men nu har jag dubbletter av alltihop också, så det... Just det här Master Trainers kommer ju vara så mycket enklare med Pokémon Go. För i Pokémon Let's Go så kan du ju då typ utveckla till exempel Matchup till Machamp och skaffa dig Matchup. Eller Matchup och Machoke, och sen ska du föra över Machamp. Slipper du trada med någon annan om du inte har någon att trada med. På det sättet slipper du det problemet. Mew går inte att föra över från Pokémon Go, för den är en mytisk Pokémon. Så där har du tyvärr ett hinder. Kommer också stänga av runt 6. Alright då Emil, men det låter som en vettig idé att stänga av i 3-tiden. Jag tror nog att jag kommer faktiskt stänga av i 3-tiden. Bara för att vila upp mig lite. Så när du måste ha bollen för att få Mew, och det är inte så att den är i bollen utan du gör den... Det är typ en kod som är i bollen, och när du väl gör det här bytet, eller den här mystery giften, så kopplar du ihop bollen och sen så får du ladda ner Mew till ditt spel. Du borde sova vid 3 med. Ja, vem borde inte sova vid 3-tiden? Det känns som att det är många som borde sova vid klockan 3 och sen fortsätta spela. Sen så får jag se hur länge jag sover helt enkelt. Men om det blir 3 timmar eller om det går eller vad det blir. Jag behöver vila ut på något vänster och få in lite mer mat. Pidgeotto behöver inte där. Så jag ska egentligen med bara rensa det här, ta mig ner till Rock Tunnel, och sen så får jag pausa där, sen så får jag köra vidare. Exakt, det är exakt samma sak. Fast nu är det med bara liksom, måste ha den. För att du ska kunna Mew. Sen så kommer det ju komma samma sak som det finns i alla andra 3D-spel och så. Det finns event och grejer som du knappar in koder och sen så får du ju dina, ja, nu som sist var det den Serra Ora som man fick till Ultra Sun och Ultra Moon. Den legendariska Pokémon där. Så det kommer allt eftersom. Nu tror jag att jag får sluta levla min Pikachu. Det är level 30... Som, eller när vi så, de säger faktiskt att alla bytta Pokémon ska lyda ända upp till level 30, och den här är inte bytt. Vi får se. Jag visste. Bara se om det fanns några pokébollar. Rock Tunnel. Yay! En vild Nidorina. Nej, alltså view-countern är egentligen mer... jag tryckte på, för den här nya Streamlabs OBSen, så jag behövde bara typ trycka på att jag ville ha view-count och sen så bara drar jag ut den på skärmen. Sen så den räknade upp till en början, men sen slutar den räkna. Det är exakt samma sak som innan. Det känns som att det är någonting som jag missar. Och så fick vi Nidorina till Pokédexen också. Sweet! When resting deep in its burrow, its barbs always retract. This is a proof that it is relaxed. On. Det får vara. Jaha. Well, hey, you're the kid that's been getting in our way all the time. Because of you, that Team Rocket's reputation was totally smashed. We'll never be able to face the boss at this rate, which means we'll have to take our revenge on you. Hold it. Ganging up on a child, I absolutely can't forgive that. Who are you, lady? We'll gang up and take you on too. Men Tiny är väl också mer XP. I'll handle this at the... Did you take that other one for me? Okay, leave it to me. Good answer. Now then, let's go. Okay. Ja, men det är innan Rock Tunnel. Det var lite nytt här. Jag skulle bara springa in och... Typ, bara. Skulle bara springa in och heala upp mina Pokémon. Men fastnade i en fight. Vi köra på med Pikachu. Ingen aning vem den där var. Vi får se vem det är. Hon kommer säkert presentera sig sen efter att hon har kört över de andra. Lorelei. Känner igen det från någonstans. Jag vet inte, det är väl inget Pokémon-relaterat. Eller? What if the boss hears about this? Ja du. Jag får bättre Pokémon än Raticate. Jeez kid, just how strong are you? Even three of us rushing you wasn't enough. Those incredibly powerful Ice-type Pokémon. Ja men det är is... Det är lite fyran, ja. Det är lite fyran, ja. Who are you? Det är svårt att känna igen dem från typ pixlig svartvit grafik till det här. Man bara vänta, vem är den här? I am Lorelei of the Pokemon League's Elite Four. Shall I freeze you all solid to Elite Four? We surrender. Och så sticker med den. You're a pretty talented trainer. It was plain to see during your battle. I see, so you're collecting gym badges. I look forward to when you come to challenge the Pokémon. Until then, see ya. Cool. Mm. Det var verkligen elitfyran. Nej, det blir nog ta och sova en stund eller två. Ja men eller hur, det är kul. Liksom, jag blev väldigt förvånad över att hon bara liksom dök upp där. Jag var ju beredd bara på att... Jag vet att Team Rocket, de var ju här nere. I heard that some kind of ghost has been appearing in Lavender Town. Everyone's talking about it. What's the Lavender? I sold a nugget that I had no use for and I got 5,000 Pokécoins for it. Det ska sälja mig nästan också. I am an ace trainer. You'll find that ace trainers like me are a lot tougher to beat than your ordinary trainers. Be ready for a real challenge if that one of us spot you. Och sen så har vi Gentleman. The types of Pokémon match up differently with each other. Based on its types, your Pokémon may be strong against one opponent and weak against another. Och... Så, 3 Great Balls. Ta på de här sista tränarna och sen så... The Rock Tunnel is a tough place. Why don't you train here before you go? I'll train you every step on the way if you want. Battle, sure. Okay, kiddo. I'll give you a workout. Jag tar de här 2 sista tränarna och sen så sparar utanför Rock Tunnel och sen så tar vi en paus här nu på någon timme. Det behöver jag. Natt i natt, vi ses imorgon och ja, spela inte för mycket. Det ska jag inte göra heller. Typ. Tack för att du tittade in förresten. Vi så. I made. Vi behöver en flying type. Flying psychic. Barry hade oss. Måste verkligen fixa en bättre fighting type Pokémon. Det är en sak som snack. Så det kör vi med Psybeam. Lite galet. Brick break. Och Mew ökade upp till 25. Det är nice. Way to go youngster. Och 2000. Ja, jag vet Emil. Turns out you're tough, you taught me a thing or two. Here, take this for the lesson. Fick TM13, Brick Break. Alldeles strax klart här Emil, så är det så gott från min sida och sen så ses vi klockan 6 imorgon. This move can break through an opponent's light screen or reflect. Jag har bara en liten tränare här kvar som över. Vinnare. Mew poked you. Will you poke it back? Oh yes. It looks like it's having a lot of fun. I'll take it. But then I'll take it. So I've been out at the Pokemon gym a few times, but I always lose. Camper Vans. Vilket är ett Eevee. not unknown, is a double kick. Bam! Och sen så är den ut igen. Vi ser vad nästa Pokémon är för någon. Här är en så mycket som... Psyduck, där vi kan fortsätta. Pikachu. Och så gör vi en Zippy-Zap. Super effekt. After all my training. Eevee får du i ett hus egentligen. Så den finns inte ute i bilden. Om de inte har gjort någonting annat. Men du får bara en Eevee från allting. Så du måste typ föra över 3 stycken. Eller 2 stycken från Pokémon Let's Go. Eller trada dem till dig. Så det blir sånt som du fixar fram i spelet. Då känner jag mig hyfsat klar här. Tyvärr så blir det inte någonting mer idag. Jag är alldeles för slut. Pinnar till lite, men jag vet att jag kommer dippa sen igen. Så vi gör som så att vi ställer oss här utanför grottan. Vi sparar på strax över 9 timmar. Och sen så fortsätter vi imorgon, helt enkelt. Exakt, det är Pokémon för Stroll. Ja just det, man kan ta med Pokémon. Place a Pokémon in your Pokéball Plus and take your Pokémon for a stroll. The more you walk and play with your Pokémon, the faster it will grow. Walk and play a lot and you'll also receive great rewards. Exakt, passande musik deluxe. Men jag gör som så helt enkelt. Jag pausar nu. Jag kommer stänga ner. Och sen så kommer jag imorgon att inte testa spela med Pokéball Plus. Utan jag kommer testa spela med en Joy-Con istället. Och se vad skillnaden är. Men jag tror att en Joy-Con kan vara lite bekvämare för dig. I alla fall. Tack så jättemycket för att ni har varit inne och tittat. Och dessvärre så måste jag ta en liten paus här. För jag mår inte så jättebra och det är väl bättre att köra på. Så vi ses klockan 06.00 imorgon på en fortsättning på den här streamen. Vi tar en paus på 3 timmar. Ha det gött allihopa och tack för att ni hängde med. Så ja, så ses vi.